천만. och det är gubbe. Ja, så man bara typ tar med naglarna så och bryter då. Ja, kanske. Och hur fan är det doft? Han bara har slitit på den också. Fan, de var lite okej här igen. Ja. Nu. Ja, något bättre. Ja. Ja, för min del så var det något bättre. Och det här var lite roligt, jag har ju kamera på Instagram. Ja.